guess in the days when they did it by hand, this was a long process, oh, yeah. wasn't it? Yes. It takes forever now. Yeah. Well, you wouldn't have that many cows, would you? No. No. While I was milking the cows, Angel had... Beat. En gang til. En kris til. Ja. Ja. Ja, kom igjen da. Ja, där kom den. Vilken baddare. Vilken baddare. Ja. Ska jag hjälpa dig? Ja, vad säger? Ja. Ja, det var duktigt av dig. Nu kommer bussan också. Ja, nu ska jag gå. Vilken kille du har fått. Han är större än brorsan.
snäll nu. Ja. Ja, dröjer det väl en kvart så reser han sig upp. Åh! Det är fantastiskt.